Kapitel 3. Olyckan. Jonas vaknar 7:30 på måndagsmorgonen. Han ska föreläsa om makroekonomi idag på universitetet, men inte förrän 10:00, så han har inte bråttom. Han kokar havregrynsgröt som vanligt och häver på massor av äppelmos och kanel. Samtidigt lyssnar han på P1 morgon på radion. Efter frukosten klär han på sig ett par grå kostymbyxor, en vit skjorta och över den en stickad blå- och vitrutig märkeströja. När det är föreläsning vill han se extra proper ut. Han tänker på Jasmin och känner sig glad. För första gången i sitt liv har han en flickvän. Hoppas att hon känner lika starkt för honom som han gör för henne. Och hoppas att hon inte blev för stött när hans pappa gick på om barnbarn. Jonas känner att han måste prata med sin pappa. Men en annan dag. Enligt radions väderprognos är det minusgrader, så Jonas tar på sig sin militärgröna dunjacka och vinterkängor innan han går till tunnelbanan. På vägen dit tar han fram telefonen ur sin svarta axelväska och börjar smsa till Jasmin. Förlåt min pappa. Längre hinner han inte. Trottoaren är inte sandad, men det märker inte Jonas, för han är upptagen med telefonen. Plötsligt halkar han på en isfläck och faller. Mobilen studsar ut i gatan. Jonas slår huvudet i trottoarkanten och allt blir svart. Vad gör ni? Varför klipper ni sönder mina byxor? Jonas är förvirrad när han vaknar på en bår på ortopedkliniken på Södersjukhuset. Jonas stönar och känner smärtan i höger ben. Så du har vaknat nu? Lugn, bara lugn. Saken är den att du har halkat och brutit benet och dessutom varit medvetslös en stund, säger en sjuksköterska och tittar djupt i Jonas ögon. Hur mår du? Gör det ont? Vill du ha något smärtstillande? Jonas tycker att han känner igen sjuksköterskan. Han försöker fokusera, men han lyckas inte svara på frågan. Strax därpå förlorar han medvetandet. Jonas tycker att han känner igen sjuksköterskan. Han försöker fokusera, men han lyckas inte svara på frågan. Strax därpå förlorar han medvetandet igen. Jonas måndags förmiddag på sjukhuset passerar som i en dimma. Han får smärtstillande hela tiden och det är kö till operation, så han måste vänta, kanske till nästa dag. Sjuksköterskorna kommer och går. En säger att han troligen har en lätt hjärnskakning också och att det är viktigt att han vilar. De såg ingenting när de röntgade hjärnan, men hjärnskakning kan man inte se på röntgen, berättar de. Jonas minns inte att han blev röntgad. Under korta stunder känner Jonas sig klar i huvudet. Då oroar han sig för vad som hände med föreläsningen. Vad gjorde studenterna när han aldrig kom? Vet institutionschefen vad som har hänt honom? Jonas tänker också på Jasmin och han skäms över sin pappa. Jonas tittar på tavlan som hänger på väggen framför sängen. Det är en skiss av en man med en trendig frisyr. Mannen påminner lite om honom själv, men det är väl inte möjligt. Hur är det? Har du fortfarande lika ont? Frågar en undersköterska. Ja, men just nu är det lite bättre. Kan du hjälpa mig att hitta min telefon? Ja visst.
Har du den här i skåpet? Jag vet inte. Var är mina kläder och min väska? Frågar Jonas. Undersköterskan öppnar skåpet och tar fram Jonas svarta skinnväska. Vill du titta själv i din väska? Frågar hon. Nej, kan du vara snäll och leta? Stönar Jonas. Jag har för ont. Telefonen är borta. Den finns inte någonstans. Jonas vill berätta för Jasmine vad som har hänt. Men Jasmine har hemligt nummer och han kan inte numret utantill, så han kan inte få tag på henne utan sin telefon. Jonas tänker inte på att han skulle kunna kontakta henne på jobbet på Sveabanken. Jonas tänker inte så mycket mer den här måndagsförmiddagen. Någon på avdelningen har meddelat Jonas föräldrar vad som har hänt, men de hälsar att de tyvärr inte kan besöka honom för de är magsjuka båda två. På universitetet blir föreläsningen inställd. På jobbet har Jonas lämnat kontaktuppgifterna till föräldrarna, så när Jonas chef ringer dem får hon veta vad som har hänt.